Det här är ett trix i Excel som är enkelt att använda och som kan göra arbetet i Excel väldigt mycket mer smidigt. Verktygsfältet snabbåtkomst som ligger i Excel-bladets övre vänstra ruta är det kanske inte så många som bryr sig så mycket om. Den innehåller ett antal snabbknappar som spara, ångra, gör om och någon annan. Och de kan man naturligtvis klicka på för att göra just det. Men vad många inte verkar känna till är att du kan lägga till dina egna knappar i verktygsfältet snabbåtkomst. Och jag ska visa en sak som jag själv har i min Excel. Varför vill man lägga en knapp i verktygsfältet snabbåtkomst? Ja, det finns ju många menyer i Excel och undermenyer till menyer och knappar som ligger under undermenyer. Så att är ett kommando som man använder ofta så kan det ju vara smidigt att ha direkt kunna nå den via verktygsfältet snabbåtkomst istället för att först klicka på en flik och sen på en undermeny och så vidare för att sen gå tillbaka och fram och tillbaka och så vidare. Två knappar som jag använder i mitt verktygsfält snabbåtkomst, det är zooma in markering och zooma ut till 100%. Och väldigt ofta så presenterar jag min data eller Excelblad för andra och då har jag ett behov av att kunna zooma in och visa en specifik del. Och det kan man ju göra med ett kommando i Excel. Ta till exempel att jag vill visa den här första tabellen här. Ja, då kan jag ju markera den tabellen där och sen går jag till fliken visa. Och där finns en knapp som heter zooma in markering. Och sådär, då blir tabellen väldigt mycket större och tydligare. Jag kan prata om den. Sen när jag pratat klart om den så vill jag kanske zooma in en annan tabell. Och då behöver jag först välja 100% sådär. Och sen kanske jag vill prata bara just om den där delen. Och så väljer jag att zooma in den markeringen istället. Och när jag pratat klart om det så ska jag zooma ut till 100% igen. Och istället för att växla sådär så kan man lägga de här kommandona direkt i verktygsfältet snabbåtkomst. Och det är superenkelt. Det är egentligen bara högerklicka på det kommando som man vill lägga upp. Där. I det här fallet till exempel, jag är i fliken visa och jag vill lägga in knappen zooma in markering i verktygsfältet snabbåtkomst. Ja, då högerklickar jag bara på knappen zooma in markering och så klickar jag på lägg till i verktygsfältet snabbåtkomst sådär. Och då dyker den knappen upp i verktygsfältet snabbåtkomst. Ni kan se om jag pekar på den sådär. Och jag kan göra samma sak med knappen 100% och högerklicka på den och lägg till i verktygsfältet snabbåtkomst. Och sen kan jag gå till någon annan flik, till startfliken till exempel. Nu befinner jag mig i startfliken och jag kanske jobbar mycket här. Och sen helt plötsligt vill jag då zooma in den här tabellen. Ja, då kan jag markera den där tabellen, klicka på knappen som heter zooma in markering. Och när jag är klar sådär så klickar jag direkt på knappen 100% för att sen kanske gå till ett annat område och sen kunna zooma ut igen sådär. Och sen kan man naturligtvis göra ännu mer avancerade saker. Till exempel har jag ett makro i min Excel som automatiskt skapar en innehållsförteckning. Så att jag kan klicka på en knapp här uppe i verktygsfältet snabbåtkomst. Och då har jag med ett knapptryck fått en innehållsförteckning som listar alla bladflikar i min arbetsbok med hyperlänkar. Så jag snabbt kan hoppa fram och tillbaka. Men hur man gör det får bli en annan film. Jag lägger upp det som ett förslag här till vänster när den är färdig. Annars har jag ju några andra intressanta filmer jag tycker absolut du ska titta på också. Hoppas tipset var till nytta. Tack för att ni har tittat. Hej från mig.